Hallå allihopa. Så, på den senaste veckan har jag gjort ett experiment. Jag provade squad battles för första gången. Om det är värt att spela squad battles 4 matcher per 12 timme varje dag, det får vi se nu. Så, squad battles går ut på att du möter liksom AI. Du möter olika lag som förmodligen EA har konstruerat, eller så har de bara tagit från spelare som inte använder lagen liksom. Så du spelar mot datorn helt enkelt, så kan du välja vilken svårighetsgrad du spelar på. När det är ganska lågt ratade lag brukar jag spela på världsklass. När det är liksom Ronaldo-lag så brukar jag spela på proffs. Men nu på de senaste sista matcherna jag spelar börjar jag spela på världsklass. För jag märkte att världsklass var lättare än proffs för mig i alla fall. För det kändes som att de gjorde fler mål i proffs och så. Det är så att jag frågade i en video för typ 2 videor sedan om jag skulle starta en serie där jag squad battles to glory. Jag tror att jag fick uppfattningen av att de flesta av er ville att jag skulle göra det. Så jag kommer att starta en squad battles serie och jag tror att det kan bli rätt nice. Okej, jag kom guld 2 i Weekend League, vilket är riktigt nice. Men det krävdes ganska mycket, för om ni ser här, min stol är liksom... Jag har förstört den och sen ska den här biten också sitta där. Men det gör den inte nu. FIFA är så... Åh! 2 hours later. Åh! Här har vi squad battles. Jag tror att det kom rank 1 i alla fall. Inte helt säker. Men... det var det jag strävade efter. Jag kom upp till 49 000 poäng. Helt enkelt, det jag gjorde var att jag spelade bara på proffs, världsklass. Och jag spelade nästan alla. Yes, där kom vi ranket, nice. Jag spelade alla matcher som kunde komma. Förutom, vad var det? Förutom 3 stycken typ, som jag bara skippade förbi. För de var lite för svåra, tror jag. Så vi får 2 sällsynta megapaket och 3000 coins. Redan här tycker jag att det är värt det. Självklart tar det mycket tid att göra det. Om 6 dagar kommer den här nog att vara 50 000 också. Man kan inte se förra så. Nej, det kan man inte. Okej. Säljs inte megapaket. Jag vet faktiskt inte vad de kan ge. Men vi provar med våra weekly rewards. Jag vet fortfarande inte vad de heter faktiskt. 15 go pack tror jag, och det är Inui. Kan vara längst namnet jag någonsin sett på en boll, men... Okej, andra 50 go packet. Kan vi få något bra nu? Möjligtvis. Det här tillhör ju inte squad battle, så det spelar ingen roll om vi får något dåligt eller bra nu. Vi får inte ens boards. För en rysk jävel. Selven, så okej, så har vi 2 sällsynta megapaket. Jag kommer gå ut från automatik. Jag är lite för skeptisk för att bara öppna dem sådär. Jag minns typ FIFA 18 spela lite squad battles, så jag tyckte att det var rätt tråkigt. Eftersom att man bara mötte datorn, det hände inte jättemycket. Men, oh, fick en walk, alltså det är nu, det kanske är värt det. Ingen ikon. Oh, Tyskland. Målvakt, Norge. Testa egen, det är helt okej. Helt okej. När jag spelar squad battles kändes det liksom, wow. Jag är mycket bättre på FIFA, för jag känner mig liksom jag känner mig bättre på något sätt bara av att spela det. Så jag rekommenderar definitivt om ni vill liksom bli bättre på FIFA, för jag tror att det kommer hjälpa er mycket i er speltaktik och så vidare. Så, alltså en walk, ja, det är helt okej. Och testegen också, det är inte den bästa. När man ser Tyskland blir man inte jätteglad. Men kolla andra walkouten, det kommer ingen till walkout. Får vi se om vi kan få en inform? Nej, det är det inte, men det är boards i alla fall. Och det är Savic. Men det var helt okej packs. Jag tror att vi har tjänat runt 100 000 coins. Ungefär något sånt där. Här, för vi är rätt många spelare. Savic, mycket kan du gå för? 2000. Jag kommer inte sälja dessa spelare. Jag kommer ha dem i klubben. Ett lånepaket också, det är nice. Allt som allt tycker jag ändå att det var ganska värt det. Jag skulle definitivt göra det igen. Men tänk på att det är väldigt... det tar väldigt lång tid att göra det. Och... men liksom om ni inte är så jättebra på FIFA och vill bli bättre liksom, då rekommenderar jag squad battles, för ni kommer ju definitivt att lära er mer om spelet när ni spelar det. Detta laget körde jag med den sista matchen i, vet du, squad battles. Men nu om vi kör med testegen här, så hade vi kunnat sälja Varane och Courtois och sen sätta in typ Van Dijk här.
hade vi kunnat göra faktiskt. Och sen kommer han inte full kemi, men då kan vi göra så att vi tar in Wijnaldum här. Det var allting för idag, mina vänner. Har ni spelat Sword Battles? Tyckte ni att det var värt det? Ni får gärna kommentera era tankar och så vidare. Frågor på den här videon, kommentera där nere. Tumma upp videon om ni tyckte själva att det var värt det. Jag la ner 4 matcher per 12:e timme i liksom, en match är typ en kvart. Så en timme för 4 matcher. Det blir lite mer intensivt i slutet av när det börjar liksom. I till exempel igår kväll så var det, då var det liksom var 4:e timme som man kunde spela 4 nya matcher. Så det blir lite mer intensivt i slutet. Men tack så mycket för att du kollade på den här videon. Ha det så jättebra nu allihopa och hejdå.